Vi startar inspelningen där. Är det några frågor eller är det några tekniska grejer så skriv som sagt till oss så ska vi se till att hjälpa er på vägen. Men min första fråga är om ni nu ser Bookvisit, då får ni väldigt gärna bara göra en tumme upp så jag vet att allting funkar som det ska. Perfekt. Den här vyn känner ni nog alla igen hoppas jag. Och nu kommer vi göra den här webbinariet på vårt testhotell som vi kallar för Bookvisit Workshop Hotel. Så att det kan ju vara att vissa saker inte är helt optimala precis som, eller optimala. Så att ni får se att ni får lite överseende med översättningen och sådana saker. Men vi kommer köra på här och visa längs med vägen så att säga. Och det första jag vill börja att lyfta för detta webbinar är vårt älskade lilla helpcenter som vi har. Förutom att ni såklart har tillgång till både mig och Sandra och våra kära kollegor på supporten. Så når man helpcentret här uppe via det här frågetecknet i högra hörnet. Så där kan man klicka och så kommer man vidare till helpcentret genom att klicka där. Och där har ni mängder av olika artiklar och videotutorials och andra webbinar som ni kan titta på. Så utforska det om ni inte redan har gjort det. Och sedan så kommer vi såklart bara gå igenom alla de här flikarna under mötet idag. Det kommer delvis vara mest under hantera och det är ofta så vi också lägger upp våra utbildningar för det är där ni gör mest så att säga. Och här ser ni, för er som inte har varit inne så mycket i Bookvisit så kommer jag snabbt och kort gå igenom detta ändå. Här har man baserat på hur aktiva man är såklart ganska mycket olika typer av information. De första delarna här ser ni i grönt, gult och rött och det är helt enkelt de bokningar, ändrade bokningar och avbokade bokningar som har kommit in för dagen. Och då är det som sagt alla de bokningarna som går genom Bookvisit. Har ni lagt in en bokning direkt i ert PMS så kommer de inte med i statistiken här. Men då har ni såklart rapporter för det i ert PMS istället. Och här kan man också se vilka ankomster, boende och avresor man har för dagen. Men det här är också någonting som ni finner i ert PMS. Och för er som använder vår modul Frontdesk så finner ni ju det där istället. Vi kommer hoppa in på bokningsfliken här lite snabbt. Och här kommer alla bokningar som sagt går igenom Bookvisit. Och då är det alla de externa kanalerna som ni har kopplat in. Allt från Booking till exempel, till Expedia, till er egen webbokning, till de bokningarna som ni gör backoffice. Så läggs de in en lång lista här baserat på bokningsdatum. Och här kan ni också filtrera. Ni kan både söka på bokningsnummer och kundnamn. Ni kan styra på datumperioder. Men ni kan också styra på olika filter här ute till höger. Så är det så att ni vill få fram alla paketbokningar på till exempel Cozy Sunday så kan man klicka i den och så får man upp dem här. Nu är detta som sagt bara ett testhotell så att det är inte så mycket faktiska riktiga bokningar hos oss såklart. Men ni kommer få ut mer information på ert eget hotell. Och om det är så att man har kopplat in eller har en integration till ett PMS såsom till exempel Visbook eller Hotsoft eller Spectre eller något annat så skickas ju bokningen såklart ner dit också när en bokning görs. Och det är oavsett om den kommer från Booking, egen hemsida eller om den läggs in backoffice så skickas den ner till ert PMS. Och för er som använder Frontdesk så kommer det ju såklart till Frontdesk och lägger sig på en enhet där. Jag tänkte att jag ska visa hur man ändrar en bokning och avbokar en bokning. Så här har jag lagt in 2 testbokningar som vi kan använda idag. Så jag klickar in på bokningsnumret. Och då ser ni att man här uppe i högra hörnet har en ändra-flik. Och det är viktigt att ni ändrar bokningar där de är gjorda. Om det är så att en bokning är gjord på booking.com så ska bokningen ändras på booking.com. Om den är gjord via er egen hemsida så ska den ju ändras här i backoffice av er. Vi har ju också en funktion i systemet där gästerna kan ändra och korrigera sina bokningar på egen hand om de skulle vilja det. Men här klickar jag på pilen och så väljer jag ändra bokning. Och här beroende på vad för typ av ändring jag ska göra så kan man ha olika tillvägagångssätt. Men här säger vi att jag vill ändra datum på bokningen. Då klickar jag på ändra här direkt. Och så flyttar vi bokningen till ett annat datum som finns tillgängligt i kalendern.
Och BookVisit plockar ju såklart alltid bara om förutsatt att det finns tillgänglighet och priser på datum. Så är det så att ni fullbokar det så kommer det visas som ett rött datum här i. Då kommer det inte gå att flytta bokningen till det. Men här väljer jag att flytta den till den 29 istället. Och då ser ni här att datumen har ändrats. Det är fortfarande 2 vuxna. Och nu var det ju samma pris, men det kan ju vara så att det ändras. Och sen så klickar jag på bekräfta. Och för att vara på säkerhetssidan så får man klicka ja 2 gånger då ifall det skulle vara så att man har råkat göra något fel. Och här skickas det nu ut en ny bokningsbekräftelse både till er om ni har angett att ni vill ha alla bokningsbekräftelser. Och det går även ut en ny bokningsbekräftelse till gästen. Och ni ser också att det har skapats version 2 här. Det innebär att vi nu har gjort en förändring på den här bokningen. Och så fort man gör en ändring i bokningen, oavsett om det så är korrigering av gästnamnet till exempel, eller om ni har bytt datum eller liknande, så kommer systemet automatiskt skicka ut en ny bokningsbekräftelse. Så om ni gör en ändring som ni inte vill att gästen ska se så behöver ni i så fall byta ut e-postadressen som ligger på bokningen. Men det kan vi ta fler följdfrågor kring senare om det skulle vara så. Och som det är så att gästerna ringer in till er och vill ha hjälp med att avboka sin bokning. Nu tar vi Johan Johansson här istället. Går in på precis samma sätt. Ni klickar på bokningsnumret. Ni går på den blåa knappen här och så klickar ni på avboka bokning. Här kommer systemet automatiskt att förhålla sig till de avbokningsvillkoren som ligger på bokningen. Så om det är så att det är fri avbokning så kommer det stå 0 kronor här. Det behöver ni inte göra någonting. Om det är så att gästen har passerat villkoren för fri avbokning så kommer det stå en summa istället som ska debiteras enligt de villkor ni har sett upp. Och om det är så att ni vill göra något undantag så gör ni så att ni korrigerar bara den summan som står här till den som ni har kommit överens om tillsammans med gästen helt enkelt. Och så bekräftar ni på den röda knappen avboka bokning. Och då avbokas den. Och då skickas det ut en bekräftelse återigen till gästen och även till er. Yes. Då har vi fått in en fråga här från Maria. Vad händer om gästen vill lägga till dagar och hur funkar det med betalning när man bokar i Backoffice? Förutsatt att man har en betallösning kopplad till sitt BookVisit då, så kommer det här autogenereras med hjälp av systemet. Om det är så att gästen vill lägga till saker på sin bokning, vi kan använda oss av Anna Andersson här igen. Så på samma sätt så går man in här, klickar på ändra bokning. Och Anna kanske har fått med sig sina föräldrar här också. Så då vill vi lägga till en produkt. De har också bara bokat rumfrukost, det är det som ligger på den här. Så då väljer jag här det rum som Annas föräldrar exempelvis ska bo i. Hon får också ett dubbelrum. Så väljer jag det paket, eller det prisavtal som det är bokat på. Och nu var det logi och frukostbuffé med flexibel avbokning. Så lägger jag till det rummet. Klickar på lägg till här. Och så ser ni, nu har vi 2 rum som ligger här med 2 vuxna i respektive rum. Och när jag sedan klickar på bekräfta här så skickas det ut en ny bekräftelse. Och då finns det även en betallänk i den bekräftelsen som går ut. Så då får gästen gå in och genomföra betalningen via den länken i bekräftelsen. Så ser det ut. Även om det är så att ni vill göra en ny bokning så når ni det via varukorgen här nere. Och skapar en ny bokning. Vi ska faktiskt redan hoppa vidare till fliken marknadsför och snabbt gå igenom den. Här inne så ser ni att vi har flera olika kanaler. Nu har vi lite olika andra här då för att det här är vårt testhotell. Men man kan ju koppla upp sig mot vad vi kallar för CityBreak-kanaler. Det kan vara till exempel om ni är kopplade via STF. Om ni är kopplade till Countryside Hotels, Svenska möten eller något liknande. Men framför allt så är det såklart Booking, Expedia och de andra externa kanalerna som ligger här under. Och det är ju för att helt enkelt det ska plocka tillgänglighet och priser från samma ställe. Och alla de här bokningarna kommer ju också in såklart i BookVisit och skjuts vidare ner till ert PMS. Något av det viktigaste kanske är ju såklart er egen onlinebokning. Och den har vi här uppe under webbokningsfliken. Och då klickar ni på visa.
så leds ni vidare till er egen onlinebokning. Så här kan ni alltid kika när det är så att ni har satt upp något nytt paket och ni vill se hur det blir för gästerna till exempel. Väldigt bra att gå in och se här för att se innan allting är up and running. Förutom att alla kanalerna ligger här under så har vi också olika typer av kundprofiler. Så om det är så att vi pratar om privatkunder eller gäster så kan man här under komma åt olika, de som har signat upp sig helt enkelt. Och det är helt enkelt alla de som har gjort en bokning genom er hemsida någon gång, genom er onlinebokning som ni kan hitta här. Något utav det viktigaste också som kanske ligger här under och som inte allt för många kanske vet om, det är att vi också har möjlighet att skapa företagsprofiler i Bookvisit. Och det är egentligen en ganska enkel lösning att sätta upp, men kommer kunna spara er jättemycket tid också. Så här kan man skapa företagsprofiler, koppla en företagskod till dem och sen välja att de ska ha specifika prisavtal som de får boka till. Istället för att de ska mejla er eller ringa er på telefon som de kanske har gjort tidigare så kan de helt enkelt motta den här koden och sedan gå in och boka på egen hand och bara ha tillgång till de priserna som ni har satt för dem specifikt. Man kan också sätta upp agenter om man samarbetar med olika resebyråer eller liknande. Så kan man gå in och skapa det också och de ligger här under. Om det är så att ni har mer frågor om detta så är ni varmt välkomna såklart att ta kontakt med oss. Det här är ingenting som vi kommer gå igenom i detalj idag. Men som sagt, allting som vi pratar om är ni varmt välkomna att ta kontakt med oss om ni vill. Någonting som kanske är högst relevant just nu, det är ju kampanjer. Framförallt tänker jag då på Black Friday som är på ingång, eller full gång egentligen. Man kan skapa mängder av olika typer av kampanjer. Kampanjer är alltid baserade på någonting i grunden, antingen ett prisavtal eller ett paket till exempel. Och här används de på flera olika sätt. Black Friday är ett typexempel på när man kanske vill skapa upp en kampanj, ha en specifik landningssida för just den här kampanjen. Där har ni möjlighet att lägga in en egen beskrivning. Ni kan lägga in specifika bilder för den här kampanjen. Och det används också väldigt mycket tillsammans med bröllop. Och det är helt enkelt för att man då kan utforma en personlig sida för bröllopsgästerna. Där man kan ha en bild på bröllopsparet. Man kan ha ett specifikt prisavtal som bröllopsgäster får boka på. Istället för att bröllopsparet ska lägga ut med en stor summa pengar eller att det är de som ska göra allting, så kan alla gäster en och en med hjälp av en rabattkod gå in och boka på egen hand för detta bröllopet. Det har vi faktiskt ett helt eget webbinar om, eller inte ett webbinar men en video om. Så om detta är någonting ni önskar använda er av så är det bara att ni hör av er till oss i supporten så kan vi skicka den till er. Vi kommer också snabbt gå in på analysera. Och här inne så har vi mängder av olika rapporter. Rapporter som ni också förmodligen kommer kombinera tillsammans med rapporter från ert PMS. I och med att det är PMS i de flesta fall som är huvudbossen där alla bokningar till slut landar. Men här inne så vill jag framförallt lyfta våran produktrapport. Det är en väldigt matnyttig stor rapport som ni kan kika på. Har ni specifika rapportfrågor så är det såklart bara att ni hör av er till oss också. En ny liten stjärna som har tillkommit är också våran add-on booking report. Det är alltså alla separata tillvalsprodukter som ni säljer eller tillvalsprodukter generellt som ni kan kika på här inne. Om det är så att ni har någon trubadurkväll till exempel och vi vill dra ut en lista på alla de bokningar som är gjorda och hur många de är för att kunna göra bordsplacering och liknande så kan ni plocka ut den härifrån. Men vi ska gå vidare till hantera och här inne så jobbar ni förmodligen ganska mycket. Någonting som jag vill lyfta framförallt är hur man skapar användare. Och det är för att vi på senare tid har sett ganska mycket, eller ni har väl också läst om det, men phishing attacks och liknande. Så att här inne, förutom att ni skapar en användare, så vill jag också att ni, när ni gör det, att ni aktiverar 2-faktorsautentisering.
Och det är helt enkelt för att ni med en app eller som Microsoft Authenticator eller något liknande behöver göra en 2-stegsautentisering så att ni loggar in med ert lösenord, men ni bekräftar också med en kod på telefonen. Det går inte om man har gjort så att man har satt upp en generell användare med receptionsmailen till exempel eller info1 om det är flera som använder detta. Men vi rekommenderar att ni skapar unika användare och med det innebär att man har en egen e-postadress som är specifikt för en person. Och på åtkomstnivå så är nog de flesta av er som befinner er i mötet idag superusers och då har ni tillgång till allting som ni har tillgång till i Bookvisit egentligen. Om det är så att ni har att receptionen bara ska ha tillgång till bokning till exempel, till alla bokningar, så går man in på de här två. Så kan man styra på det sättet. Vi kommer hoppa vidare till avbokningsvillkoren. Och jag nämnde ju det lite kort tidigare, att systemen utgår ju alltid från vilka villkor ni har lagt på bokningarna. Och på ett avbokningsvillkor så är ju framförallt beskrivningen till för information till gästen. Nu ser ni att det inte ligger någonting här, men här informerar ni gästerna kring vad som gäller för deras villkor. Men dessa inställningar och regler det gäller för systemet så att den vet hur den ska hantera eventuella återbetalningar i så fall. Så viktigt att man har koll på de här från början så att det ligger rätt. Betalningsvillkor är liknande. Det är ju om det är så att man har kopplat in en betalningslösning så har man ju onlinebetalning här. Och vi har integration mot Klarna, Nets, Swedbank Pay och Adyen i dagsläget. Så om ni inte har någon betallösning så är detta någonting som jag absolut rekommenderar. Och det är också för att man lite ska komma åt de olika plånböckerna på gästerna som vi brukar prata om. För beroende på vad ni har för ledtid såklart på när bokningarna görs hos er så kan man ju utnyttja plånboket. Och det är när gästen faktiskt genomför en bokning. Då kan det vara så att den bokningen görs när gästen har fått en lön. Vi kan kommunicera med gästen från dess att bokningen är gjord tills dess att de faktiskt kommer till er med hjälp av mer försäljning och våra e-postnotifieringar. Då kanske vi har plånbok 2. Väl på plats så pratar vi om plånbok 3 och det är ju allting som de väljer att spendera hos er såklart. Och sen har vi en liten plånbok 4 också för det är när vi pratar om att gästerna har lämnat men att vi vill få dem att bli återkommande gäster såklart så att de bokar på nytt. Och då kan man också göra det med hjälp av lite e-postnotifieringar och skicka lite rabattkoder och liknande som vi kommer kika på här senare. Vi hoppar vidare direkt till e-postnotifieringar tror jag. För de här e-postnotifieringarna är ju egentligen automatiska mejlutskick som man kan göra genom Bookvisit. Och de kan användas på många olika sätt. Här är det mest kreativiteten som stoppar er. Men några klassiska e-postnotifieringar är ju ett välkomstmejl. Gästen får ju alltid en bokningsbekräftelse när den genomför bokningen och den kommer direkt. Men man kan skicka iväg ett välkomstmejl. Tacka för att de har bokat hos er och att ni ser fram emot att träffa dem. Men framförallt också tips om allting som man kan göra hos er. Saker man kan lägga till på sin bokning. Om man vill uppgradera, om man vill boka en middag, om det är någonting annat. Ni kanske har spa, man ska boka spa-entré. Att man kommunicerar den typen av saker innan de kommer på plats. Och tack för ditt besök är också väldigt vanligt. Det kan ju bara vara en fin gest att man tackar och hoppas att de har haft en bra vistelse. Man kan även om man vill koppla in rabattkoder att man erbjuder 10% till exempel på nästa vistelse som blir. Eller om man vill skicka någon typ av annan information om det handlar om typ koder eller incheckningsrutiner eller något annat som man kan komma åt innan dess. Vi kommer gå vidare till hur man sätter upp rumstyper. Och om vi går in här, nu har vi väldigt många olika typer. Och vissa är på engelska som ni ser, vissa är på svenska. Men vi ska se. Om vi går in på, vi tar single room här till exempel. Då får man här ställa in hur många bäddar det är och om det kan bo barn till exempel eller liknande. Och logiken på hur man bygger en rumstyp är också ganska lik hur man bygger en tillvalsprodukt. Det viktigaste här att veta är att vi får upp våran tillgänglighet från ert PMS.
Så tillgängligheten är ingenting som läggs in här. Om det är så att ni har ett PMS, om det är så att ni arbetar med Frontdesk, så är det såklart att vi lägger in det här. Annars på rumstyper så är det ju väldigt viktigt såklart med bra beskrivning och även bra bilder. Det här är ju såklart någonting som ni redan vet, men vi kan inte tillräckligt understryka hur viktigt det är med fina bilder och bra beskrivningar för att gästerna ska veta precis vad det är de får. Och vi hoppar direkt till tillvalsprodukter också. Tillvalsprodukter är egentligen i princip allting som inte är logi i systemet. Så om vi tänker frukost kan vara en tillvalsprodukt. Det kan vara så att det ingår för era gäster. Det kan också vara att det är någonting som de får lägga till. Spa-entré som ni ser här kan också vara en tillvalsprodukt. Spa-entré kan ju vara någonting som ingår i paket som ni har byggt. Men det kan ju också vara någonting som gästerna får aktivt välja att lägga till på sin vistelse. Vi har ju också möjlighet att sälja separata tillvalsprodukter som inte kräver logi. Och det kan ju vara allting från ett dagspaket till exempel. Det kan vara att ni har någon trubadurkväll eller liknande. Tillvalsprodukter är någonting som min kollega Robin kommer djupdyka i på ett av våra senare webbinar. Så är ni intresserade av hur man jobbar med detta på ett annat sätt så tycker jag absolut att ni ska kika på det. Och tillvalsprodukter kan bara kika på en här. Vi tar Spa-entré som ett exempel. Här inne så ser vi att det ligger någonting som heter baspris. Det innebär att den här produkten i så fall har detta priset alla dagar året om. Det kan ju vara så att ni har produkter som har olika pris beroende på säsong. Och då ska ni inte lägga in ett baspris här. Utan då går ni istället till säsongsbaserat pris. Och då skapar ni det här inne. Så då fyller man i priset som den här produkten ska ha. Och så lägger man till den perioden som den ska ha detta priset. Det kan ju också vara så då att det är att vissa tillvalsprodukter inte finns tillgängligt alla veckodagar exempelvis. Då kan man med hjälp av säsongsbaserat pris styra det. Så har ni fler frågor kring säsongsbaserat pris och tillvalsprodukter kring detta så är det bara att höra av er till oss. Jag kommer också nämna kategorier för tillvalsprodukter. Det är lite upp till er och kanske beror lite på hur många produkter man har. Men kategorierna för tillvalsprodukterna kan både underlätta för er internt, men det kan också vara ett sätt att göra det snyggare i onlinebokningen för gästerna. Här inne så ser ni att här är kategoriserat. Här har vi lagt upp tillvalsprodukter som är mat och dryck. Det blir lättare för mig som administrerare att se vad som är vad. Men det kommer också visas i onlinebokningen för gästen hur det ser ut. Så då kommer alla tillvalsprodukter som hör till mat läggas i en lista. Och sen så kommer nästa kategori och så vidare. Det gör att det blir lättare att strukturera istället för att det blir en lång lista för gästerna i onlinebokningen. Externa leverantörer är en funktion som används av flera av våra kunder men som kanske inte alla känner till. Och ett exempel på det kan ju vara om man har ett samarbete med en granne eller om man hyr cyklar från någon annan part i stan. Men att man har ett samarbete sinsemellan. Sätter man upp en extern leverantör så kan man göra så att den personen eller den verksamheten också får en bokningsbekräftelse när en bokning med den produkten görs. För man kopplar den externa leverantören till en produkt. Så om jag skulle hyra ut cyklar till exempel, att jag har det tillsammans med min brorsa som sitter längre ner på gatan eller liknande. Så vill jag såklart att han ska få reda på det så att vi ser till att det finns cyklar när gästerna faktiskt kommer och ska checka in. Så då lägger man in namn och e-postadress och sen så väljer man då vad man vill att det ska skickas till. Och här är det mer information för er egen del. Det kan ju vara att ni sköter fakturering och sådana saker eller på något annat vis så har ni allting i systemet redan på plats där. Och något som också är högst relevant nu när det närmar sig jul framförallt kanske är ju våra kära presentkort. Presentkort är ju en stor försäljningsmöjlighet. Jag har inte direkta siffror på det men det är
antal procent som inte ens utnyttjar sitt presentkort, vilket innebär att det är pengar rakt in i kassan till er. Även om vi såklart vill att de ska komma och uppleva en vistelse hos er. Det är det som är huvudsyftet med det. Men presentkort är en tilläggsmodul, så det är inte säkert att alla som är med i detta mötet idag har presentkortsmodulen. Om det är så att ni vill lägga till den så skickar ni bara in ett mejl till supporten eller slår oss en signal efter mötet, så kan vi se till att ni får detta på plats. Det vanligaste använt är ett presentkort med ett valfritt värde. Att gästen helt enkelt får välja på egen hand vilken summa de vill ge bort på det här presentkortet. Jag tänker att jag ska visa här i onlinebokningen hur det kan se ut. Vi har ju lite olika då. Fritt belopp, eller det som jag pratar om nu, det är det här. Och här väljer gästen själv vad de vill ha för summa på presentkortet. Och har man då det är i princip krav på att man har en betallösning inkopplad för att det ska vara ett bra flöde. Så när gästen gör ett köp av presentkortet så fyller ni vilken summa de vill ha, går vidare i onlinebokningen och betalar för det direkt också. De får en bekräftelse på att köpet är genomfört och sen så kommer det här presentkortet i ett separat mejl till dem sedan, där presentkortet är i en pdf. Man kan också skapa presentkort som är kopplade till paket. Har ni frågor kring det så är ni varmt välkomna att höra av er till oss, för att det är en lite mer komplex uppsättning. Då behöver man såklart skapa paketet från början också. Vi fick en fråga här av Sofie om man kan lägga till betalmedel friskvård. Jag misstänker att det handlar om presentkorten här då som ett alternativ till onlinebetalning. Vi har ingen form av integration till något friskvård på det, eller någon integration till någon lösning på det sättet. Jag vet att vi har kunder som har satt upp olika presentkort. Om de till exempel samarbetar med Benify så har de skapat en kategori för presentkorten där de säger då att det är kopplat för Benify, att det bara är Benify användare som kan få lov att köpa det presentkortet. Men friskvård i den bemärkelsen har vi tyvärr inte en färdig lösning för idag, ska sägas. Vi kommer hoppa vidare. Nej, vi har en fråga till som vi tar. Om man inte har digitala presentkort, kan man lösa det genom er? Det beror på vad din definition av digitala presentkort är, men absolut. Digitala presentkort är ju huvudsyftet med Bookvisit. Vi är ju digitala, det är det som är tanken, att underlätta. Vi har kunder som har haft tidigare en presentkortsrutin egentligen, där de har skrivit ut fysiska presentkort på plats, haft bara ett Word-dokument i princip och ett Excel-ark, men valt att gå över till den här digitaliserade versionen. Och anledningen till att man ska göra det är ju för att gästerna då kan ange sitt presentkortsnummer vid bokningstillfället, att pengarna från presentkortet dras direkt. Är det så att presentkortet inte täcker priset på hela vistelsen så betalar de resterande pengar eller resterande summa med ett betalkort eller liknande. Men allting är tänkt att det ska fungera online och digitalt. Och ni kan såklart på hotellet eller på anläggningen också skriva ut de här presentkorten backoffice om det är så att gästerna kommer in och vill köpa fysiska presentkort. Så det är en digital lösning, men ni har möjlighet att även lösa det för gästerna på plats hos er om det är så. Har vi någon mer fråga, Sandra? Det var bara från Therese som hälsar att hon älskar våra presentkort. Och till de som inte har det rekommenderar hon verkligen det. Tack så jättemycket för detta, Therese. Det är kul att höra. Och det är en uppskattad funktion hos våra kunder. Absolut. Absolut. Kul. Vi dyker vidare ner i prisavtal och priser. Och här jobbar ju alla våra kunder otroligt olika. Så att försöka få in detta i ett webbinar som är 45 minuter och inte ens det är ganska komplext. Men det finns olika typer av prisavtal. Vi kan börja där. Vi brukar alltid rekommendera att man sätter en grund. Kanske att man bara jobbar med rumfrukostpriser. Är det så att man har samma priser hela året om
oavsett perioder och veckodagar så är det ju väldigt enkelt. Då behöver ni bara lägga in priser en gång. Det finns också möjligheter för er att ha säsongsbaserade priser. Och med säsongsbaserade priser då menar jag att det kan vara att ni har ett pris på vardagar, ett pris på helger. Det kan vara att ni har vissa priser som är under vinterperioden, andra priser under sommaren. Det kan också vara att man jobbar med dynamiska priser och då använder man någonting som vi kallar för rate tiers i Bookvisit. Men de är kompatibla med om man jobbar med Frontdesk och med Visbook. I och med att det är då man lägger in priser i Bookvisit och inte att Bookvisit mottar priser från ett PMS. Rate tiers kommer jag inte gå igenom idag, men det handlar om att man lägger in olika nivåer på prissättningar och sen så kan man styra dem med hjälp av olika triggers och liknande. Men när man skapar ett prisavtal så kan man välja om det antingen ska vara ett prisavtal med egna priser. Då lägger ni grunden för det. Man kan också välja att skapa ett beräknat prisavtal. Och beräknade prisavtal kan användas till exempel gentemot Booking och Expedia. Om man inte vill sitta och skapa om priser helt på nytt utan att man utgår från sina rumfrukostpriser. Eventuellt att man kanske till och med vill att ut mot Booking och Expedia ska vara 10% högre pris. Så löser systemet det åt er om man väljer ett beräknat prisavtal och sätter inställningarna för det. Jag kommer visa er hur det ser ut med ett vanligt prisavtal. Då kan jag gå här på översikt exempelvis. Dåligt exempel för nu var det rate tiers på den. Men om vi tar en annan. Vi testar den här istället. Då ser ni här att här ligger det priser från grunden och här är det samma priser hela tiden. Om vi går in och kikar på Booking och Expedia är det också rate tiers, men vi ska ändå se. Då har vi här på beräkna prisavtal valt vad den ska utgå ifrån. Men vi har valt att plussa på då de här 15% som blir. Så det är egentligen bara den inställningen man gör och sen så skickas det vidare till Booking Expedia när man då har kopplat in det. Också om det är så att man vill så kan man ju såklart säga att man har en period där man bara vill att paket ska visas. Man vill inte att någon ska boka den frukost för att man kanske har sitt nyårspaket eller liknande. Då kan man ju direkt gå in på översikten här i prisavtalet och stänga utvalda datum. Så vi säger att den här helgen så vill vi bara sälja vårt julbordspaket. Då stänger vi rumfrukost för att vi vill inte att det ska komma in några bokningar på den. Då är det enkelt att bara stänga härifrån. Och då är det viktigt att man, som vi kallar det, hårdstänger i så fall. Att man klickar här nere. För om det är så att ni kopplar det till ett PMS som skjuter upp priserna till Bookvisit, till exempel som Hotsoft, så är det viktigt att ni stänger främst i Hotsoft. För då skickas det vidare till oss också. Det går inte att bara stänga ett rum så här. För då kommer Hotsoft så småningom skriva över det. Så viktigt att ni har med det i så fall. Vi kommer även kika på tillgängligheten. Och det är egentligen för att ni enkelt ska kunna veta om det är så att ni behöver stänga någonting, hur ni kan hantera det. Men också lite andra små funktioner som kan vara bra att ha med sig. Det viktigaste som jag vill säga här är såklart att om det är så att du har kopplat ett PMS så är det PMSet som bestämmer. Det är det som är bossen i alla lägen. Så är det några ändringar som behöver göras så vill vi att ni gör det främst där i. Om ni i panik behöver säkerställa att ni är stängt överallt förutom i ett PMS så kan ni gå in på översikt här. Och det är samma logik även här. Att ni hårdstänger i så fall. Genom att klicka på öppen här nere. Det är den enda stängningen som fungerar om ni kopplar det till ett PMS. Samma sak som med prisavtalen. Klicka in i ruta här och stänger det rummet. Så kommer det köras över så småningom. Så uppdatera allting i ert PMS främst. Men hårdstäng även här går det att göra. Och stänger ni i grundtillgängligheten så stänger ni allt som finns. Som jag nämnde innan, det här med paketen och att ni kanske inte vill ha rumfrukost. Då är det i prisavtalen och i paketen ni styr dem. Så viktigt att tänka på vart man stänger i vilka situationer.
Jag tänkte att vi snabbt också ska spana lite på våra rabatter som ligger här. Och som jag nämnde så finns det ju mängder av olika syften man kan skapa en rabatt till. Vi har också rabattkoder. Och jag var ju inne och nämnde de här bröllopskampanjerna tidigare. Och då använder man rabattkoder, men rabattkoden i sig behöver inte innebära att det är en faktisk rabatt. Det handlar om att vi låser ett paket med en rabattkod för att det är en specifik målgrupp som ska få tillgång till det. Så det i sig behöver inte betyda att det är en rabatt, men vi låser det till en specifik målgrupp. Och här kan man skapa rabatter antingen med unika koder eller inte unika koder. Och det kanske inte säger er så mycket, men om man har en rabatt som är uppsatt som med en ej unik kod, då är det namnet i rabattkoden. Vi säger om vi skapar något som heter Black Friday här. Då är det med den här ordagrant Black Friday som gästerna kommer få tillgång till rabatten eller paketet eller vad det är. Om det är så att jag till exempel i en e-postnotifiering ska sätta upp att de återkommande gäster får 10% rabatt, eller att vi skickat ut ett sånt där tack för din vistelse, på din nästa vistelse får du 10% rabatt. Då behöver vi låsa upp den med en unik kod. Då är det inte det här namnet som gästerna kommer fylla i onlinebokningen, utan då kommer systemet autogenerera nya koder för varje specifik gäst i varje specifik e-postnotifiering som går ut. En fråga här. Hur raderar man en rabattkod? Det är enklare än vad man tror. Man går här på ändra och klickar på arkivera. Sen beror det på om den här rabattkoden används någonstans. Gör den det så kan det vara så att ni får en varning från systemet att den här är aktiv. Men annars är det bara att klicka på arkivera och så försvinner den från listan. Och lägger sig här under arkiverade rabattkoder istället. Och vi har ju olika typer av rabatter också som man kan skapa i systemet. Rabatter och kampanjer brukar vi få frågan vad som skiljer dem åt. Kampanjer har lite andra marknadsföringsmöjligheter med att man kan skapa en separat landningssida. Så där kan man styra dem lite mer, göra dem mer personliga, medan rabatter kan appliceras och bara synas som en liten röd text på prisavtal eller paket exempelvis i onlinebokningen. Och här sätter ni namnet på rabatten. Vill man ha en beskrivning så lägger man till det. Men det är inga krav, för ni ser det är inte en röd stjärna efter beskrivningen, bara på namnet. Och viktigt att lyfta redan här är ju att om ni jobbar med per periodpriser så fungerar bara sista minuten rabatter. Det fungerar inte någon av de andra. Så är det någonting som inte funkar när ni har satt upp en rabatt, dubbelkolla. Är mitt prisavtal eller mitt paket per period och vilken typ av rabatt har jag i så fall använt. Annars kan ni använda dessa på olika sätt beroende på vad ni vill komma åt. Ni kan sätta upp att man kan erbjuda rabatt på de veckodagarna som ni kanske har lite sämre beläggning. Ni kan välja om ni vill ha det i procent eller om ni vill ha ett fast belopp. Man kan som sagt ha en boka tidigt rabatt. Om man vill få folk att boka tidigare för att säkra upp beläggning och sådana saker. Här väljer ni i så fall hur många dagar i förväg och vilken summa. Och en liknande setup är ju på sista minuten. Fast då jobbar vi med antal timmar istället. Och vill man skapa till exempel bo 3 nätter betala för 2. Så är det på detta gratisnatt man jobbar i så fall. Och när man skapar en rabatt så kan man i ett första steg tro att okej, är det här allt? Självklart, det är det inte. Det finns mer. När man skapar en rabatt så får man i steg 2 välja vad den ska kopplas till. Så om vi skapar vi gör en test här nu till exempel. Så väljer vi att det bara ska gälla måndagar och tisdagar hos mig. Söndagar får åka med på ett hörn med. Då erbjuder jag 20% rabatt. Och då väljer jag att spara den. Och i steg 2 får jag välja vad jag vill koppla den till. Och här får man då välja om man vill ha det på paket eller prisavtal. Är det så att du vill ha det på flera saker så lägger du till flera. Enkelt. Om vi tar special rate här.
så ser ni att jag får upp regler för avbokning och betalning. Det är om jag vill att den här rabatten ska ha en specifik avbokningsregel eller något annat betalningsalternativ. Om det är sista minuten så kanske ni vill att de inte ska vara avbokningsbara och att de ska betalas direkt. Då får jag fylla i det här om de villkoren inte ligger på det prisavtal eller paket som jag redan har satt i systemet. Men här kan jag också välja om det ska vara under specifik period. Jag kanske bara vill att det ska vara på några av mina rum. Jag kanske inte vill att det ska vara på de bästa rumstyperna jag har. Så kan man styra det här under också. Och som jag nämnde tidigare så kan man även låsa rabatten med rabattkoder. Och då gör man det här. Det kan vara att ni kör olika typer av samarbeten eller liknande. Då går man härifrån för att styra det. Vi kommer snabbt kika lite på paket också idag. Och här är det ju egentligen bara också er kreativa hjärna som sätter stopp för vad ni kan skapa. Paket är ju helt enkelt logi och tillvalsprodukter som är satt samman. Paket, om det är så att ni skapar ett dagspa-paket så är det fortfarande tillvalsprodukter. Vi pratar om tillvalspaket. Men alla paket, då ska det ingå logi när man ska bygga de här under. Och paket kan man skapa på 2 olika sätt. På liknande sätt som när vi pratade om prisavtalen till exempel. Så kan man här gå på skapa paket och då kan man antingen utgå från ett prisavtal som man har. Om det är så att man har många, att priserna varierar väldigt mycket till exempel beroende på dag och ni har en dynamisk prissättning på ett prisavtal. Så kanske ni vill utgå från det och sedan addera kostnaderna för tillvalsprodukterna ovanpå det rumspriset för att det är olika varje dag. Om det är ett paket som man har som ligger under hela året så kan det vara fördelaktigt kanske att använda sig av detta. Om ni vill kunna styra mer med tillgänglighet och vad som ska vara öppet när så brukar vi rekommendera paket med egna priser. Paket med egna priser är också fördelaktigt om man jobbar med till exempel nyårspaket eller julpaket, midsommarpaket, påsk, allt annat helt enkelt. Och paket är ju ganska stort att arbeta med och Linda kommer prata lite mer om paket i sitt webbinar också. Men här kan man lyfta egentligen allting. Ett paket kan vara rumfrukost och cykeluthyrning. Rumfrukost, middag, helpensionspaket, allting som där är någonting mer än bara logidelen. För när man skapar ett paket så kan man marknadsföra det på ett annat sätt än vad man kan med bara vanliga prisavtal. Så att du kan dels få ut snygga länkar som du kan använda om ni gör nyhetsbrev eller inlägg på sociala medier, Facebook och allt annat. Så här skapar det mycket mer möjligheter. Ni kan få in snygga beskrivningar och bilder till skillnad från prisavtal. Och vi vill ju såklart att gästerna ska boka till ett så högt värde som möjligt. Så om vi går och kikar på ett paket som ett exempel här. Nu tar vi vårt golfpaket. Då finns det 2 funktioner här inne som jag vill lyfta. Och den första är det som heter, är detta ett highlightat paket? Ja eller nej? Ett highlightat paket innebär att vi skapar en ny marknadsföringsyta egentligen kan man uttrycka det som. Om vi går på paket och erbjudanden så läggs alla paket i en lista på detta vis. Men det som innebär att den är highlightad är att den läggs i den här lilla marknadsföringsboxen här högst upp. Så här kan man styra också beroende på säsong eller period vad man vill lyfta allra mest under just den perioden. Och den här funktionen när det visar i sökresultat för rum så är det så att alla prisavtal kommer visas under boka rum och alla paket och erbjudanden visas under paket och erbjudanden. Men om det är så att man vill försöka styra gästerna från att inte bara boka rumfrukost utan kanske lyfta det mest vanligt bokade paketet så kan man göra det istället. Om man har kryssat i att det ska visas i sökresultat för rum så kommer det synas när jag är inne på boka rum och när jag som gäst i så fall gör ett val här. Ska vi se om vi har något på detta datumet, kanske inte har. Men på dubbelrum vill jag boka här.
hade vi såklart inte det. Men här ser ni alla dessa, det är olika prisavtal. Men om jag har bokat i och det finns tillgänglighet för det datumet som gästen söker på, så kommer paketet lägga sig här ner också. Det lägger sig oftast längst ner för det är oftast det som är dyrast. Men då har vi visat att de kan få någonting mer i sin vistelse för ändå en fördelaktig summa förmodligen, så som ni har paketerat det. Vi ska se, har du fått någon fråga här, Sandra? Nej. Ska vi här. Ja, men vi har faktiskt en fråga. Gällande paket så kan man kopiera befintligt paket. Ja. Kan man skapa nytt prisavtal på samma sätt med kopiera befintligt prisavtal? Tyvärr inte i dagsläget. Det är bara kopiera paket som finns. Så att där får man börja från grunden om det gäller prisavtalen. Men paketen går fint att kopiera. För det är oftast mycket mer text och bilder och sådana saker som behöver kikas på. Vi har en ny del, eller nygammal är det väl, för att ni har ju kunnat hämta ut paketlänkar tidigare. Men då har ni behövt gå via search link under fliken marknadsför istället. Nu kan ni hämta paketlänken direkt under inställningar för paketet. Så om ni klickar på namnet på paketet ni vill hämta länken för, och så går ni bara in längst ner här. Och det är ju då om ni har skapat ett nytt paket och ni vill länka direkt från det till exempel på hemsidan, eller om ni vill köra någon marknadsföring, så kan ni plocka länken här direkt. Det finns ju möjligheter till mer specifika och skräddarsydda länkar, om man kan uttrycka det så. Och de finns under marknadsför och en webbokningskanal. Och sen inställningar här. Och search links. För det första så kan man här då välja om man vill ha ett specifikt rum och ett specifikt paket för att man ska skicka någonting specifikt om det. Men det kan också vara om man till exempel vill plocka ut sitt alla hjärtans dag-paket. Man kan kryssa i specifikt paket här. Och så kör vi Cozy Sunday och så kan man styra dem direkt till ett specifikt bokningsdatum om man vill. Här kan man också, om man har satt upp ett paket för en specifik målgrupp, så kan man även här välja då den rabattkoden som man till exempel har satt upp för dem. Och så kan man generera en länk direkt härifrån. Och när man får den länken så klickar man på den, då kommer man in i onlinebokningen direkt på det paketet. Rabattkoden är förifylld. Så att gästerna kan direkt börja välja vilket datum det de vill boka och göra allting i alla steg på en gång. Istället för att de själva ska behöva fylla i rabattkoden. Någonting kan ofta bli fel när det är manuellt arbete, höll jag på att säga. Så att det är ett supersmidigt sätt att göra om det så att man har den typen av bröllopsgästerna exempelvis. Och search links finns också nu för specifika tillvalsprodukter och specifika tillvalspaket. Men nej, jag vet att frågan kommer. Vi har fortfarande inte löst rabatterna till de här specifika tillvalsprodukterna. Så jag kan säga det med en gång innan frågan kommer. Men länkarna kan ni få ut nu i alla fall. Det andra hoppas vi kommer så småningom. Under mötet idag så har ni säkert sett att det har skymtat lite små informationsin här. De vill jag lyfta för att där står det på många ställen vad det är vi efterfrågar på respektive ruta. Om det är så att det inte är tydligt för er så kan ni läsa den texten och se om den hjälper er på vägen. Eller om ni kontaktar oss sen efter om ni fortfarande inte får tillräckligt med information. Och den här lilla blå knappen här uppe i hörnet, rensa cachen, den har ni möjlighet att använda 3 gånger i timmen. Och då om ni klickar på den så innebär det att vi uppdaterar allting mycket snabbare. Så har ni gjort några korrigeringar på till exempel ett paket eller liknande så uppdateras de direkt i onlinebokningen. Viktigt är att ni rensar cachen och att ni öppnar onlinebokningen inkognito eller i ett privat fönster för att allting ska vara up to date precis som det ska. Vi har redan kommit ganska långt och jag vill lyfta våra 2 kommande webbinar som vi också kommer ha med våra kära kollegor Robin och Linda. De kommer vara den 28 respektive 30 november. Och om ni inte redan har signat upp er på dessa så kan ni bara mejla in till oss på supporten och säga att ni vill lyssna även på dem. Så jag tänker att det är öppet för frågor om det är så att vi har några.
Vi fick en fråga här från Johanna. När man skapar ett nytt paket, publiceras det direkt eller kan man bygga upp det utan att gästen ser? Ni kan absolut bygga upp det utan att gästen ser. Och då går man på paketet och så längst ner när man skapar det så får man kryssa i vart det ska vara bokningsbart på kopplade kanaler. Då kan ni välja att inte koppla upp det i webbokningen utan kanske att ni bara lägger det backoffice istället. Så behöver inte gästerna se, men ni kan fortfarande bygga det i lugn och ro. Ni kan börja skapa det, göra färdigt och komma tillbaka en annan gång utan att det har hänt någonting på det. Toppen. Sen har vi Sofia Nilsson här också som har räckt upp handen. Kanske du vill starta mikrofonen eller om du vill skriva i chatten. Här ska vi se. Avbeställningsskydd, hur får man in det när de avbokar? Definitionen av får in får du väldigt gärna i så fall förtydliga. För att när man skapar avbokningsskydd så får man välja den typen av tillvalsprodukt i systemet. Men tänker du kanske på hur du får in pengarna då eller vad syftar du till? Ja. När det gäller avbokningsskyddet så är det ju så att gästerna, har man en online eller en betallösning inkopplad så betalar ju gästen för hela vistelsen direkt om ni inte såklart har satt någon form av deposition, uppsättning eller liknande. Då betalar gästen för allting direkt och om det är så att den sedan skulle avboka sin vistelse så behåller systemet helt enkelt pengarna som avbokningsskyddet gäller för. Om det är så att ni inte har en online eller en betallösning inkopplad så är detta pengar som ni måste få in av gästen på egen hand utanför BookVisit. Ytterligare en anledning till att man ska ha betallösning inkopplad. För att då har ni säkrat upp att gästen har betalt direkt. Skulle den avboka sent så behåller systemet pengarna. Gästen kan inte få tillbaka pengarna. Ja. Hade vi fler frågor som det? Yes. Lite mer om de kommande webbinarierna. Vad är det för kurser? Vad kommer de gå igenom? Linda har en allt i allo höll jag på att säga. Linda har ju varit här i 7 år, 8. Ja. Det Linda inte kan om systemet är inte värt att veta. Så hon kommer gå igenom allting som rör olika typer av integrationer som vi har skapat upp det senaste. Linda kommer gå igenom vår Reputation Management-modul och presentera den. Hon kommer kika lite på paket. Ja, det är säkert någonting mer, men det är de punkterna som är de största i alla fall för det tillfället när Linda håller i det. Och Robin, vår integrationsspecialist, kommer att lyfta tillvalsprodukter. Både tillvalsprodukter och tillvalspaket. Vi har gjort en ganska stor förbättring när det gäller de punkterna. Så att han kommer gå igenom både hur de används i paket, hur de används i prisavtal, men framförallt också hur de säljs separat utan logi. Så det är det. Här har vi ju ganska stora möjligheter numera. Så allting från hur ni skulle eventuellt sälja dagsparpaket, spelningar som ni har. Vi har också lanserat en ny funktion, jag vet knappt om jag får lov att säga det. Men där vi pratar om tillvalsprodukter som inte låser till ett specifikt datum. Så om ni till exempel vill sälja en tvål eller en morgonrock så har vi lite nya funktioner kring det också som Robin kommer berätta mer om. Inga fler frågor? Är det några fler? Ja, vi ska se. Sandra fick någonting nu. Det är lite om webbinaren där igen, vilka dagar, men vi kommer dela det alldeles strax här. Och har ni fler frågor och de frågorna ni känner att ni inte har fått svar på här nu, får ni jättegärna skicka in frågorna till support@bookvisit.com så kommer vi fortsätta svara er där. Ja, och det är också så att de här webbinaren kommer vi göra utskick om igen. Vi har ju våra nyhetsbrev där vi alltid lyfter dem. Så om ni inte redan prenumererar på dem så rekommenderar jag att ni gör det. Det kommer även komma upp på LinkedIn. Så ni får väldigt gärna följa oss på LinkedIn om ni inte redan gör det. Vi ska se om vi kan få upp lite information här. Men Lindas webbinar som heter Nyttjar du BookVisits fulla potential
kommer hållas den 28 november klockan 14.00. Och Robins webbinar kommer hållas den 30 november klockan 10.00. Så de 2 är det som gäller. Vi ska se om vi kan... Vi kommer skicka ut en inbjudan om detta. Eller en not om detta, så ni kan få det tillgång till er. Så ni vet det. Är det någon annan fråga? Kommer Bookvisit som mobilapp? Time will tell. Nej, vi får säga, alltså, Bookvisit är ju molnbaserat. Så man kan ju nå det via telefonen, men det finns inte i en app i dagsläget. Mer än så vågar jag faktiskt inte säga på den punkten. Jag vill också passa på att avsluta det här webbinariet med att informera om, eller lyfta våra NPS-betyg. Det är någonting som ni får var 6:e månad som visas när ni loggar in i Bookvisit. Och det är egentligen att vi får en indikation på vad ni tycker om systemet i sin helhet. Och vi är väldigt tacksamma för om ni tar en liten funderare och fyller i vad ni faktiskt känner och tycker och tänker när ni anger det betyget. Och framförallt också att ni inkommer med feedback till oss såklart. Det är någonting som NPS-betyget är någonting som vi går väldigt mycket på internt, och också feedbacken såklart för att vi ska kunna förbättras. Om det är så att vi har ju alltid löpande kontakt med alla våra kunder, men ni får väldigt gärna mejla in oss feedback eller önskemål eller tankar och sådär om det är så att ni har någonting. Webbinaren kommer komma ut igen. Följ oss på LinkedIn också hemskt gärna. Så kommer ni få information, och framförallt nya releaser och samarbeten dyker också upp på LinkedIn. För det är sånt vi är stolta över såklart, som vi vill visa. Men jag och Sandra tackar för oss idag. Och är det så att ni har några tankar eller att ni inte har fått några frågor besvarade, så är det bara att ni mejlar in till oss i supporten eller slår en signal. Tack så mycket för idag, och så hoppas jag att ni får en bra dag framöver.